Na Frisk och hennes hamster! Tack, tack. Den här applåden värmde verkligen. För att, ja, men, jo, men jag kände mig så jävla dum idag. Man tänker man ska inte gå på reklamen och allt det. Men så, jag kunde inte låta bli ändå. Jag köpte så jävla volymschampo. Jag vet inte. Så det var naturligt fuffigt ut. Det gör det, ja. Ja, men det är jättekul att vara här på Ribban. Det är ju så fantastiskt ställe. Men alltså, första gången jag var här, då blev jag ändå lite besviken. Jag vet inte om man får säga det om Malmö stolthet. Ja, men vad fan, man kom in på en nakenbad som kallas Ribban. Man får ju förväntningar. Men nej, lika slappt och slött som övriga Sverige. Jo, jag hörde förresten en intressant teori om det här med parrelationer. Och enligt den här teorin så var att den bästa förutsättningen för en parrelation är att man i grunden är väldigt lika varandra. Och jag har ju försökt se min idealkvinna framför mig. Halvskallig, skäggig, lätt vänster vattenskalle. Men så jag tänkte, nej, det är orimligt. Så höga krav kan man inte ha på en kvinna. Nej. Jo, det stämde enligt teori. Nej, man skulle liksom vara lika inombords, så ni fattar. Men då tänkte jag, men det kan ju lätt bli lite tråkigt om man är för lika varandra. Som min fru bara, hon älskar nötter i maten. Alltså det är mandelgröten, jordnötter i currygrytan, pinjenötter i salladen, det är nötter. Och det här gör ju livet bara spännande för mig som nötallergiker. Jag tyckte att det var ett intressant förslag för att vi ska få alla de här jobben, ni vet. Hur är arbetslösheten här i stan? Ingen här har riktigt jobb, jag vet. Nej, men ni vet, det ska ju komma alla de här jobben. Och ett av förslagen för att skapa alla de här jobben är att sänka momsen för landets frisörer. Ni känner också nu att Sverige är på gång. Det spelar ingen roll hur det går med Saab eller det spelar ingen roll hur det går med Volvo, för vi ska bli kända som det där kortklippta landet. Och jag tänkte såhär, ska vi klippa oss mer? Alltså redan som det är idag, alltså, det är ju inte en kroppsdel som får vara i fred. Eller hur? Det är klipps och det är rakas och det är putsas och det är fejas. Alltså är man i min ålder när man har sett hur ungdomarna ser ut, jag kan inte låta bli att tänka nej. Jag får bara anmäla mitt orörda skrev till UNESCOs lista i världskulturarv. I framtiden, man kommer liksom få visningar för skolklasser. Så här såg det ut förr. De kommer att stå där, fy fan vad sjukt. Han har rakat pannan istället för pungen. Marika här, kan jag bara berätta att jag har märkt att det är mer och mer om mitt liv som går i repriser. Ni vet, somrarna går i repriser, lönespesarna kommer i repris. Men nu är det senaste, min egen fru har börjat säga, Erik, allt du säger är repriser. Jag har hört det där förut. Säg något nytt någon gång, sa hon. Så att förra lördagen när vi vuxen kramades kallade jag henne Cecilia.